Hejsan hejsan, idag har jag tänkt visa upp några saker från Fashionelle. Men idag så var jag i stallet, annars så, ja, imorgon ska jag träffa en kompis i Stenungsund. Jag närmar ju 200 000 prenumeranter och det är ju helt galet. Så att jag håller på med en liten överraskning till er. Jag tänker inte säga vad det är för att det är en överraskning. Så ni får se då när jag får ut 200 000 prenumeranter så får ni veta vad överraskningen är. Spännande va? Men nu kör vi igång med den här videon. Så här ser då paketet ut, står det Fashionelle och så är det vackra frimärken på Zlatan där också. Fantastiskt. Eftersom att jag har en ny mobil så vill jag ha skal. Mm. Och då fick jag två skal, de här två. Då står det först Love Pink, så är det rosa med vita prickar och det är vanligt sånt här hårt. Och jag tycker det är jättesött, för vem önskar inte rosa? Det känns lite så Victoria's Secret-aktigt detta skalet, för de har ju en pink-serie. Men det andra skalet var detta och det är så typ rosa solnedgång och så står det Be Happy. Jag tycker också det är supersött och det är sånt här hårt. Sen så fick jag lite smycken också. Och alltså jag älskar smyckena. Jag är typ helt såld med över guldsmycken. Och först så är detta. Det är så här guldkedja så ser det massa diamanter eller vad det är. Så ser det ut. Superduper snyggt. Jag har ett sånt liknande. Det har sån här diamanter och så är det spikar istället. Så är det ett armband också i guld. Och det har ett kors på. Och det ser ut så här en kedja. Det är liksom så här följer armen liksom. Ja, det är lite svårt fram, men den är jättesnygg också. Och sen den sista saken är en ring som också är i guld. Den ser ut så här och så har ett kors på. Och den är superduper fin. Den är dock lite stor för mig. Därför kan jag bra ha på så här på långfingret annars. Men detta var då det jag fick och jag är supernöjd. Vem vill inte ha iPhone-skal och vem vill inte ha smycken? Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hej då!